Lovorden över den debuterande amatören från Norrköping haglade från många håll i framgångens spår. Regissören Peter Grönlund, som skapat Goliat, var smått lyrisk. Joakim är den största talang jag träffat någonsin. Jag jobbar med en form som kräver förankringar i verkligheten för att det ska fungera. Han har det, sa Peter Grönlund om sin vinnare. Joakim Sellqvist fick sin första roll av en slump. Han följde med en kompis på audition för Goliat. Det slutade med att han själv hamnade i rollistan. Resten är, som vi säger, historia. Livet och jobbet som boendestöd gör och kan ta en vändning. Du kan ha en ny karriär framför dig. Saken är det, sa Joakim och lät tanken stanna. Det kommer en fortsättning. Det finns planer. Jag har saker på gång, men jag varken kan eller vill avslöja det här och nu. Det blir fler filmer. Ja. TV-sändning var precis över, när hade scenen på Cirkus varit gungande hav av journalister. Alla ville ha ett ord med vinnarna. Mitt i högen stod en lätt omtumlad och förvånad Joakim Sellqvist med sin guldbagge i en svart tygkasse. Han fick den för sin roll i den hyllade filmen Goliat, som till stor del utspelar sig i Norrköping. Filmen fick 4 guldbaggar totalt. Det är häftigt. Det är stort. Jag har vunnit en bagge, sa han lyckligt och plockade upp den för bildens skull. Vad kände du precis före avslöjandet? Jag kunde varken känna eller tänka något. Jag hörde bara mitt hjärta slå bom, bom, bom. Det var allt. Och nu. Jag kan inte ta in allt som händer nu. Det får ta några dagar. Jag är tillbaka på jobbet på onsdag. Var ska din gulbagge stå? Den ska få en fin plats på min hylla där hemma.